Salut. Hej. Jag såg att du väntar, men Basti ville ännu visa ett steg. Okej. Okay. Han är jävligt bra dansare. Vad bra. Vad är det riktigt med dig? Det var jävligt kallt. Jag frös. Jag vet, men jag var tvungen att öva de där stegen. Har du riktigt på gång med den där Basti Askelöf? Är det det handlar om?